Jag ska förenkla och faktorisera här, så jag tar och tittar hur jag kan göra. Jag måste hitta lite faktorer i nämnaren, så jag provar att bryta ut ett X här. Kvar får jag då en femma och ett X. Och då ser jag att jag har en faktor här som ett X och nu en faktor här som ett X. Så jag kan dela både täljare och nämnare med X. Och X delat med X det går en gång och X delat med X där går en gång. Så jag får två gånger ett här så det är en tvåa. Och så sen här då får jag ett gånger parentesen och det blir ju bara parentesen kvar. Sådär.